Idag ska vi laga till en av mina personliga favoriter. Grönsaker provençal, det heter så för att man använder råvaror som är vanliga nere i Provence. Här ser vi aubergine, squash säger man väl, eller courgette, eller man kan kalla den för zucchini också på italienska. Paprika, lök, vitlök, lite kryddor, salt och peppar och olivolja. Ja, hur man skär grönsaker, det vet ni väl redan. Jag brukar skära dem i centimeter tjocka skivor eller drygt det och lite lagom stora bitar. Löken hackar jag i grova bitar också. Man kan göra ringar eller strimlor av löken. Det går förstås lika bra. Vitlöken är lite speciellt. Den brukar jag använda hel i det här. Jag bara halverar den. Och de här, det var så torr vitlök så att överdelen den blir som små klyfthalvor. Men underdelen håller ihop med sin rot. Och det lägger jag i, jag tar bort de värsta bitarna av skal. Sen lägger jag i alltihopa, vitlöksklyftorna med skal. Om man skalar dem i förväg så är det lätt att de blir brända och inte alls smakar gott. Så det här funkar jättebra. Det var så små vitlökar så jag tog en till för säkerhets skull. Nu kommer det ett litet knep här hur man får ur kärnhuset ur en paprika utan att få kärnor över hela köksgolvet. Man stoppar in kniven och skär av de här små seglen så kan man lyfta ut hela kärnhuset. Väldigt smidigt. Sen kan man göra en remsa av den här cylindern som blir när man skär av topp och botten. Och så skär jag det i rätt stora bitar också. Och själva toppen och botten, ja, det är kanske rätt självklart, men man skär helt enkelt det bitar också. De är lite tjockare upp till och ner till så skär lite mindre bitar. Ja, och så gör jag likadant med den andra paprikan. Men själva det här knepet med att skära av topp och botten och sedan stoppa in kniven och skära av de här tre små seglen som finns inne i paprikan. Det är väldigt bra. Här gör jag det på den här. Jag hamnar nästan utanför bild, men här gör jag det på den andra paprikan också. Tre små segel och så lyfter man ut kärnhuset med alla kärnorna kvar så man slipper ha dem över golvet. Sen går man ut i sin kryddgård och klipper ett lagerblad eller går till sin timjantuva. Timjan är grön här nere i Skåne även på vintern fast den står ute. Om man inte har en kryddgård då tar man förstås torkade lagerblad och torkad timjan. Sen i en ugns eller fast låda så har man sina grönsaker, lägger i kryddorna och sen så har man på olja, olivolja, ganska rikligt. Till den här satsen så tar jag minst en halv deciliter, gärna en hel. Det blir inte fel det heller. Och alla grönsaker ska få olja på sig. Så när man har saltat och pepprat så är det noga med att man tar en stor slev och rör om det här ordentligt. Alla bitar ska ha olja runt omkring sig. Kryddorna brukar jag peta ner lite grann under grönsakerna så att de inte blir brända redan från början. Salt har man på, det krävs hyfsat rikligt, en halv eller en tesked i alla fall. Men man ska inte salta så mycket så att det blir översalt. Vanligt så serverar man det som tilltugg och då vill man inte ha det jättesalt. Sen ställde jag in det i ugnen på 150 grader och när jag skulle röra om efter en halvtimme så kom jag på att jag hade glömt tomater. Det är nästan det viktigaste. Tre normalstora tomater, jag tog sex små tomater. Har man inte det kan man ta en burk istället.
Och så här ser grönsakerna ut efter en halvtimme när man börjar få lite färg. De går alltså på låg temperatur, 150 grader. Under ugnsbakningen så dunstar vattnet av och de får en starkare smak än de har från början. Vitlöken blir mild och nästan lite nötsmakande. Inte alls som en rå vitlök och dominerar. Här har grönsakerna gått i en hel timme till. Jag körde dem så länge för att tomaterna skulle bli bakade. Man plockar ur kryddorna och ja, man kan låta dem vara kvar också. De är ganska dekorativa. Och vitlöken förstås, det är lätt att få ur den ur skalet. Det är bara att trycka lite grann så ploppar klyftorna ut. Både i halvorna och i de små enskilda bitarna. Smaken blir starkare och intensivare än om man gör en ratatouille. Just för att den koncentreras när vattnet dunstar av från grönsakerna. Funkar jättebra som tillbehör till kött, fisk och fågel. Även vegetariskt om man vill ha en skiva halloumi till eller som ensamrätt. Man kan också röra ner i en omelett till exempel. Det funkar jättebra att ha stående i kylskåpet i flera dagar. Och så kan man värma upp en liten portion då och då när man behöver. Jättebra tycker jag. Hoppas ni tycker det också. Så ses vi. Tack ska ni ha för den här gången. Hej så länge.